På vår färd västerut från Borås i den omväxlande Sjuhäradsnaturen kunde vår resa mycket väl vara en planerad utflykt till Hedared för att bese en kulturhistorisk sevärdhet, nämligen Sveriges enda bevarade stavkyrka. Hedareds kapell, som den också kallas, ger oss en föreställning om hur de allra äldsta kyrkorna i vårt land kan ha sett ut. Den exakta byggnadstiden är inte känd, men kyrkan antages vara uppförd mellan 11 och 1300-talet. Men dessa bilder får endast utgöra en parentes i vår film. Då vi har ett annat mål i sikte i Hedared tar vi istället av på den lilla byvägen som leder till ett gult hus i byn Risa där korgmakare Lennart Pettersson bor. Om korgmakeri ska det handla, som här lever kvar som en unik företeelse och ett stycke kulturhistoria. Korgtillverkningen har sedan länge varit utmärkande för skogsbygden i Vedens härad i Västergötland där man hade god tillgång på material och i många gårdar sysselsatte den hela familjen. I seklets första decennier fanns det bortåt 25 korgmakare i byn Risa. Nu finns det bara Lennart Pettersson kvar och han har flätat korgar sedan han var 6 år. Nu är han pensionär men flätar fortfarande sina korgar. Av honom ska vi nu lära om korgmakeri. Vi börjar med att följa Lennart ut i skogen för att söka rätt på en bra fur. Att välja ut ett lämpligt träd för korgtillverkning är viktigt och kanske det svåraste. Trädet måste vara rakt med långt mellan grenarna och får inte ha växt för fort. Då blir det för långt mellan årsringarna och får kvistar ända ner till roten. Den här furen är senvuxen och har därför täta årsringar. Liten krona kan vara ett tecken på senvuxen tall. Lennart tar bort en bit av barken ett stycke upp på trädet för att se hur fibrerna går. Det bör helst gå rakt, får absolut inte gå åt höger. Han hugger också ut en bit av roten, hugger ut vad man kallar fräsk för att kunna pröva om trädet är lätt att klyva. Lennart har funnit att trädet är lämpligt att använda för korgtillverkning och får nästa dag hjälp med fällningen av trädet av Tore Fagersson och Knut Östgård som genom Älvsborgs läns hemslöjdsförbund får utbildning i korgtillverkning. I flera perioder har Lennart haft kurser för hemslöjdsförbundet som ansett det angeläget att korgslöjden lever vidare. En 180 cm lång stock sågas av i trädets nedre del. Endast denna del av trädet kan användas vid korgtillverkning. Den avsågade stocken klyvs med hjälp av kilar, klubba eller yxa i fyra delar. Sedan måste trädets kärna klyvas från ytveden då kärnan i de flesta fall inte kan användas. Man börjar från den sida där ytveden syns bäst. Endast tre delar av stocken kan användas den här gången. Det var en skada på den fjärde delen.
Stockarna bärs sedan till en bäck där de ska förvaras under en tid av cirka 3 månader. Då har barken lossnat och veden blir lättare att klyva. Virket kan förvaras under vatten en längre tid, men inte längre än 3 år, för då börjar träet mörkna. Stenar läggs på eftersom det är viktigt att stockarna ständigt ligger under vatten. Gran som utgör materialet till botten i korgen ska förvaras torrt. Granstockarna har sågats och delats på samma sätt som furan, men här har barken borttagits före torkningen. Stockarna ställs med ytveden mot väggen så att inte solen torkar stocken för hårt så att den spricker. Torkning sker ute under 3 sommarmånader. Vi har nu tagit plats i Lennart Petterssons korgmakeri där Knut och Tore har hunnit ett stycke på väg med färdigställandet av så kallade förningskorgar. Men låt oss se hur det går till från början. Materialet ska nu uppdelas för de olika arbetsmomenten vid korgflätningen och här användes moraknivar som inte får vara för vassa. Här arbetar Lennart med gran efter att tidigare ha gjort uppdelning av mindre stockdelar efter årsringarna i 3 till 4 delar som kallas plask. Börjar Lennart att klyva en av dessa bitar i 6 delar med början i mitten och tvärs över årsringarna. För att få delningen att gå rätt håller man emot med foten. Dessa delar kallas agn och är 4-5 mm breda. Agnen putsas och jämnas och ska sedan delas efter varje årsring till så kallade ringar för korgens botten. Han börjar med att göra ett snitt för att bättre kunna se årsringarna. Sedan delas agnet på mitten. Varje del delas därefter åter på mitten tills det är 3-5 årsringar i varje del. Att välja ut gran är lättare än att välja ut fur. Det viktigaste är att den är rak och kvistfri. Hos gran kan fibrerna få gå till höger. Vid uttagning av gran får man inte hugga bort bark för då dör trädet. Den slutliga delningen efter varje årsring styrs enbart med fingrarna, vilket kräver känslighet och vana för att inte klyvningen ska komma fel. Klyvning av ang till ringar, som i detta fallet, sker alltid från kärnsidan. De färdiga så kallade ringarna böjes något för att lätt formas vid flätningen. Till flätningen eller virningen användes den våta furan. Den klyves på samma sätt och materialet kallas här rot. För att jämna roten så att den blir lika tjock användes en specialhyvel. Lennart ska påbörja tillverkningen av en förningskorg och börjar med korgens botten. Den lilla ringen görs av rot för att den är mjukare och böjligare än ringarna av gran. Så görs hål med en syl för att där fästa roten och den virar sedan runt den lilla ringen. Därefter börjar man sätta till ringar av gran. Först 2 och efterhand sätter man till en eller flera åt gången tills man har 7-8 stycken beroende på korgens storlek. Thank you.
Nu övergår vi till Knuts flätning där botten snart är färdig. Skarvning av roten sker genom att sticka in den nya delen och vika den till sidan under föregående varv. För att få en jämn avslutning skäres ringarna av efterhand och bottendelen är färdiggjord. Därefter börjar man med kanten av korgen genom att använda ett så kallat stommeträ av gran, delat som ringarna men 15 mm brett. Detta spetsas i ena ändan för en jämn övergång. Tjockleken är 3-4 mm. Vi övergår nu till Tores korg. Som dekoration på korgen gör man ett galler. Det består av en 4-5 mm bred och 2-2,5 mm tjock ring av fur. Gallret fästes med cirka 7 cm avstånd och med 3 virningar emellan. Vid avslutning av gallret läggs det dubbelt med tätvirning omkring roten. Vid skarvning av stommeträ tunnas träet av och läggs omlott. Stommeträet spetsas cirka 30 cm när man börjar och slutar och man gör alltid jämna varv. Överkanten av korgen förstärkes med en smal ring och en extra virning. Grepen består av två något tjockare stommeträn och böjes väl. Den fästes i botten 2/3 in och viras tätt med 4-5 nedtagningar i bottenvirningen.
Grepen böjes till och mätes för att sedan fästas i korgens båda kanter. Därefter böjes den ner över botten och putsas av så att den passar in. Virrningarna är viktiga för korgens hållbarhet. Förstärkning är lagd på grepen under flera virrningar. Vidare är grepen fäst med två kors i vardera sida. I botten fastbindes två så kallade okar för att minska slitaget och för att korgen ska stå stadigt. Flätningstekniken har använts till många olika modeller under årens lopp. Hoskorgar var tidigare den mest vanliga, likaså satskorgar i olika storlekar. Bland den senare tillverkningen förekommer brickor av olika storlekar, fruktkorgar och förningskorgar. Det har i denna film framkommit vilket omfattande förarbete som behövs för att få fram arbetsmaterial av gran och fur för denna speciella korgteknik från Hedared. Att numera få fram lämpligt virke blir allt svårare då träden vid det moderna skogsbruket växer för fort så att avståndet mellan årsringarna blir för stort. Kunskap behöver spridas så allt flera blir uppmärksammare på det arbete som kan vara nedlagt på välgjord hemslöjdsvara.